God morgon, god morgon. Klockan är 07.03 denna tisdag, den 7 maj. Och jag har fått ett brev från vår kära Mikael Werner från Bergslagen. Och jag ska läsa upp det nu, så får ni se vad ni tycker. Okej? Värdelösa politiker, jag spyr på dem. Det är väl ingen hemlighet att man ibland undrar hur våra politiker är funtade och hur jäkla trött man blir på dem. Var finns den politiker som vågar på riktigt säga stopp, nu räcker det, så att alla förstår och kan få alla att hänga på? Ena sidan vill lösa saker och ting på ett sätt, som till exempel bygga fritidsgårdar och satsa på förebyggande åtgärder. Skulle det hjälpa? Frågetecken. Det kan jag hålla med om att det kanske skulle göra i långa loppet, men det tar för lång tid. Den andra sidan börjar röra sig åt rätt håll sakta men säkert, men vågar inte på riktigt ta tag i saken. Min åsikt är här och nu. Slå till hårt och ta bort problemet och behandla det precis och exakt som det samhällssjukdom det är. Ni vet, om ni kommer in på akuten med en brutet ben och de gipsar armen, då är det någon som på riktigt tror att man kan gå därifrån då. Så nej, och ingen jävel skulle acceptera det oavsett vad man står politiskt. Men fan, men även det skulle de inte kunna komma överens om. De kan inte ens komma överens om vilken färg det är på gräset. Sådana sopor är de. Så det betyder att man kan vara både färgblind och totalt obegåvad. Så kan man inval i riksdagen. Man undrar hur många av våra politiker som skulle ens komma ner till en godkänt på ett högskoleprov. Skulle sätta mina pengar på att de skulle bli utklassade av en mellanstadieklass här ute på Vyschan. De duger inte ens som utfyllnad i gruvhålen här, så jäkla värdelösa är de, och inte ens till just på våra åkrar. Ingenting skulle kunna växa där hur mycket vi än skulle försöka om vi gödslar med deras skitsnack. PS, Hasselmannen, myten och legenden på balkongen håller med dig. Kommer aldrig att rösta på ett enda parti som är i riksdagen nu. Ha det bra, gubbjäkel, för det tänker jag ha. Ja, gubbjäkel, jag får väl säga detsamma, min kära vän. Du får ha det så bra själv, Mikael. Och sätta ner foten i Bergslagen och tala om vad skåpet ska stå och visa var gruvorna finns. Ha det så gott, min vän, och alla andra denna dag. Och var rädda om varandra, så hörs vi. Tjingeling från Sheriffen i Angered.